när färdig Pavel Svoboda. Fienden närmar sig och förbereder anfall. Vi behöver omedelbar förstärkning. Repeterar, omedelbar förstärkning. Bekräfta, kom. Vi kan se 4, 5 maskiner som närmar sig. Vi kan inte hålla Saltums tunga mycket längre. Bekräfta, kom. Pluton, redo!
Lieutenant Dilemma, det här är Major Boman vid Västland. Har en spaningsplaton skickats till masten på Norra Saltholmen. Vi behöver veta vad som ligger bakom de här störningarna omgående och huruvida det är förberedelse inför ett angrepp. Vårt framgång bygger på er framgång. Jag behöver nog inte understryka detta kort.
Det här är sergeant Johan Andersson vid ledningscentral Minken. Jag har sett order om att evakuera till Saltholmsbasen och till Fiskebäck på den här sidan. Det följer inte standardrutin. Har ni muntlig order från staben? Kom. Standardförfarande är omedelbar evakuering till fastlandet. Vi har tappat all kontakt. Där också. Vi har fått information. Jag fick veta att något skulle hända på flera dagar sedan. Och nu kom det här angreppet av evakueringsorderna. Kommer du veta vad fan som försiggår, kom?